Still haven't found melodispel. Det är toner inom det här omfånget. Vi har tonen D. Vi har tonen A. Vi har tonen G. Vi har tonen Fis. Vi har tonen B. Det är alltså 1, 2, 3, 4 och 5 toner. Inte i den ordningen. Ordningen följer melodin. But I still haven't found what I'm looking for. Och nu tror jag det ganska utan rytm, så att säga. Med rytm, lite långsamt, blir det så här. 1, 2, 3. But I still haven't found. But I still haven't found what I'm looking for. Och det går också bra att spela med bara pekfingret. 1, 2, 3. But I still haven't found what I'm looking for. 1, 2, 3. But I still haven't found what I'm looking for. Jag tar det ännu långsammare gång. 1, 2, 3. Nu ska vi se. 1, 2, 3. But I still haven't found. Svårare att köra så långsamt. 1, 2, det höjer lite. But I still